Mitt sminkmärke har en Instagram. Och vi har precis nått 100 000 k. Alltså 100 000 följare. Och det här ville jag fira på något kul sätt. Tanken är ju nu att så här, vi ska sminka oss i den här videon samtidigt som vi ska dricka lite vin. Bli lite salongs, lite fnittriga, lite så här. Ah, det var det kul. Klockan är ett och där skålar vi in den här dagen. Nu sveper jag här också. Gud, det är obehagligt på riktigt. Jag halsade ju i mig den där ganska snabbt, ja. Jag var exakt som min mamma. Jag blev så himla lycklig efter några glas. Alltså, jag blir aldrig sur. Jag blir bara lycklig. Alltså, du är så vidrig. Nej, jag är härlig. Nej, jag... Fan, måste ringa mamma. Hon fattar. Åh, oh, gud. Hej, mamma! Hej, Pernilla! Mamma, ja. Fattar du vad jag menar när jag säger man blir lite på kalurven efter tre glas? Fast man blir ju inte på kalurven, Bianca. Va? Pickalurven. Ja, exakt. Ah, exakt. Pickis, man blir på pickis. Sjung med mig, mamma. Set them on. What a way. Hallå, jag kan det lite. Mamma. From you, set them on. Jag har alltså stått liksom som en chef. Och ni vet, sådana jobbiga människor som blir full. Som tror att alla vill delta i samtalet. Hej, hej. Hur trevligt. Jag sätter på högtalare för du kommer att höra alltihop. Nej, den var jag. Du ska inte dricka sprit, Bianca. Håll dig till rosé bara. Mm. Gott råd från mamma. Drick inte för mycket nu. Tänk på att äta också. Bra, det är jätteviktigt att äta man. Och... Bianca, nu ska vi börja filma. Bra, Bianca. Nej, men jag skulle bara gå förbi. Okej, är du med? Okej, ett, två, tre, vänta. Klipp. Vi har firat. Vi har filat nu. Var var vi? Vi börjar om. Vi har inte klipp. Börjat. Nej, vi börjar inte om. Men säg nu bara hej och välkomna. Alltså, hej och välkomna till videon. I min hjärna lät det så. Vi var någonstans. Säg bara så här, välkomna till vår kanal. Oh, i en vecka. Nej, men nu får ni skärpa er. Ja. Det räcker med dig nu. Okej. Okay. Just det. Nu kör vi. Alltså. Jag vet inte vad som hände den här dagen. Jag och Lovisa dyngraka i ett rum med bara nyktra kollegor. Hur många barn vill ni ha? Jag vill ha 5 barn. Oh my god. Ja. Hallå. Nej. Det här funkar inte. Det har gått rent åt helvete. Kan ni sluta? Hej allihopa. Vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.